Åh, helvete! Åh, helvete! Oh my god! Det där. Det där grej. Hörru, han ser att jag filmar. Han ser att jag filmar. Han blir glad, men han blir glad. Tänk er. Han blir glad. Han måste ju vara helt, alltså, han måste ju på riktigt vara helt. Han är rålkåt. Så jävla folkning den grabben har. Det har varit rätt i typ en kvart. Snart. Nej. Jävlar! Han är så kåt! Han startar på den!